I år är 9:e året vi kör Pike Fight. Det finns 3 team som har chansen att ta hand om bucklan för 3:e gången. Att vinna Pike Fight för 3:e gången och vara det enda lag som har tagit 3 fightproduktioner på rad, det hade gjort oss historiska. Pike Fight för mig, det är årets största händelse. Här leker vi inte tävling. Det här är tävling på allvar. Jag är ganska lugn, men inombords så kokar jag faktiskt. Det är inte lätt att vinna Pike Fight. Vi har ju vunnit en hel del. Men just Pike Fight, det fattas någonting. Så det hade betytt enormt mycket och vi kommer göra allt vi kan för att lyfta den här bucklan i år. Jag tror att vi kommer få en gädda på 130 cm och 14 kilo. Det kommer räcka till vinst. Dag 1. Pike Fight. Stora gräsflak, bakvatten. Djuphålor, strömmande vatten. Öar, vassruggar och allt du kan önska dig som gäddfiskare. Det var årets första vattenbjud på i Pike Fight, Lake XXX. En fiskrik sjö omringad av fantastisk natur. Bädda för en mycket spännande start av Pike Fight 2024. Att gäddorna kan bli väldigt stora här gör inte saken sämre. I sjön simmar förutom gädda bland annat en regnbåge. Öring, sik, mört, lake och abborre. Under reket fångar vi gädda på 109 cm. Och sjön heter... Pike Fight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leech, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Humminbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Ursuit, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Dagens sjö bjuder på utmaningar, nästan liknande skärgården. Det finns öar, holmar, kobbar, grundområden där man kan hitta fisken. Det finns abborre, öring, även id och gädda förstås. Det finns rester från gamla flottningsepoken, sjunktimmer, kan ställa till bekymmer för deltagarna, men även möjligheter att hitta fisken. Vatten som det här lider fortfarande av skador som uppstod under flottningsepoken. Just nu jobbar vi runt om i landet med att åtgärda de här skadorna. Vill du stötta vårt arbete? Bli medlem hos oss på Sportfiskarna. Tack ska du ha, Carl Fredrik. Ett mycket viktigt arbete ni utför i fält. Reglerna har inte förändrats sedan vi såg sist. Och det är precis som alltid kamp om att fånga de 5 längsta gäddorna per dag för att bli belönad med bucklan. 60 cm är minimimåttet och i slutet av tävlingen delas poäng ut för Big Five. Nog om det nu, lagen är redo och det är dags för säsong 9 av Pike Fight. Vintern har äntligen släppt sitt hårda grepp om Sverige. Isarna har gått, träden har slagit ut och gäddorna har lekt. Och då vet ni, precis som jag, vad det är som är på gång. Årets säsong utspelar sig i Mellansverige och precis som vanligt så ställer vi upp The Original Six på startlinjen. Men på vissa håll är en lite ny tappning. Många bekanta ansikten kommer ni få se. Men vi har även premiär i formatet för en riktig gäddveteran. Lagen vet inte vilka utmaningar de står för, men jag vet att de kommer ha 3 dagar fyllda av frustration, tårar och glädje. Det är dags för Pike Fight XXX 2024. Nu kör vi! Ja, första dagen Pike Fight. Det här var ju gått och väntat på egentligen ett år nu. Ja. Igår så läste vi upp, det är som sagt Sjö X-konceptet och sjön vi fiskar på idag, det är liksom egentligen en sån här drömsjö du faktiskt googlar upp själv när du kollar. Alltså, ja, det finns så mycket ställen att fiska på den här sjön så att man blir knäpp. Vi börjar där, efter det hur det känns kanske dra ner hit. Och sen prova studsa på den där kanske. Det ser ut på kartan som att det går ut som en vassudde här ut. Men ja.
Det känns som det bara börja ta ett kast typ, och se vad som händer lite. Niklas, det är pikefight. Ja. Jag är sjukt nöjd att vara här. Ja. Och kanske inte pikefight-väder, men nu är det ju gäddväder. Nu är det gäddväder. Nu... Så taggad! Fan vad det ska bli kul där. Vi har en kvart tills vi får börja fiska så att vi hinner ju snurra runt lite grann. Vi har ju fått feeling för en stor djuphåla i sjön. Det verkar vara sjöns typ djupaste punkt. Och har vi lite flyt så är det att det är lite strömt här. Stor djuphåla. Lekmöjligheter där trumman ligger nu. Men det är alltid så med Lake X. Det är utforskning på morgonen och förmiddagen. Och sen får man lägga ihop allt man har lärt sig vid lunch och lägga en plan till eftermiddagen. Lasse, han håller på att göra morgongymnastik. The idea is to do 2 different types of bait when we start. So I'm going to fish bigger bait and Truman will fish smaller bait, so we have an idea what they want. And we will keep doing this until we find something that works better. So I will start with the mouse. Really nice white. I think with this weather the white was quite good. So we start with that and picture 23. Tanken är ju då att vi ska fylla pappret blixtsnabbt. Men det är ju lättare sagt än gjort. Sen ska vi göra det vi är bäst på. Ta dem på djupet med stora beten. För jag tror att om vi hittar huvudfåran med lite ström och så gräs i kanterna där, måste vi gå några riktiga lurvar. Men ni får se, det är bara att hänga med. Det är bra vibrationer. Nu jag ska börja med en nya Johnny Allen. Oj, väldigt bra. Titta där. Jag tror det strömmar på lite här i kanten, så är det bakvatten precis här. Med ganska fin struktur och det var en massa bait där. Plus att vi såg en fin fisk på färgen. Här är ju det där, här, det är redan loggat där så det finns ju 6 meter och sen upp mot kanten så är det the grass. Om vi vill börja där då liksom. Hittar vi gräs här för att det är lämmeltåg. Ja, ner dit nu. Precis som vi trodde. Hittar vi ett fint bälte här så kanske nästan lika bra att börja här. Ja. Så ska man ta det här flaket mitt ute i sjön. Ja. Ja, vi la taktiken igår men nu håller vi på att åka runt och leta gräs. Vi tror att det blir en avgörande faktor och jag vill bara tipsa om att när man letar gräs och man använder lod som har ganska hög frekvens på side image. Tipset är då att gå ner på 455 Hz och se, för då ser man gräset lättare. Men sen, det här är ett nytt Lake Master-kort från Humminbird. Och här har jag satellitbilder så man ser alla gräsflak, alla kanter och jag lovar dig, det här är en game changer och jag hoppas att det här kommer hjälpa oss väldigt mycket idag. Trots allt, det är outforskade vatten, vi har sjökort men vi vet ingenting annat. Så satellitbilder är av största vikt alltså. Ja, men så där kan ju vara avsett om det är så mitt ute på liksom. Det måste typ stå en del gädda i det här känns som. Det är värsta lekpottarna inne liksom. Nu är vi på plats. Alla andra åkte och körde lite mer, vad ska man säga? Lite djupare nästan väl? Ja, vi tror att vi vet inte. De andra stannade i starten. Vi åkte till landänden av sjön. Det är alltid skönt att vara själv. Tänkte vi. Ja. Men det här blir inte lätt. Nu gäller det att fånga gäddorna också. Och det är lättare sagt än gjort. Det är det. Men vi har gjort det förr. Det har vi. Så att... Och vi ska göra det idag. Jajamän. En stor gädda, Adrian. Japp. Helst en 120 vet. Jag siktar på att slå det här gamla pikefight-rekordet som är i de här krokarna. Den var ju 120 cm på en Mac-hybrid. Så att putsa till det lite grann, det hade ju inte varit fel. Är det solsken, gärna när det är lite färg i vattnet. Då är guld, brons, koppar. Det är en av de absolut bästa färgerna tycker jag. Så att jag körde ofta just när de här förutsättningarna. Hade vattnet varit ofärgat klart, då tycker jag då är silver bättre. Men när det är som sagt färg i vattnet, på med guld. Ja. Bättre? Nej. Adrian the Pike Slayer.
Bra jobbat Adrian. Ja, en första fisk i alla fall. We're on fire. Kom igen nu. Ja, lite väl liten kanske. Men är det 60? Ja, det är den. Men det är inte den här drömgäddan man letar efter, men vi får mäta den. Hade de 62 där. Inget monster, en fin 62, men den skickar vi iväg. Jävlar, det är ju jättefina växter här Henke. Det är hela vägen här. Alltså det här, det är det vi ser. Alltså det här är ju som ett stort jävla växt. Jag ser att allting lutar ditåt för det är ström här ändå. Fan vad coolt. Börjar du med spinnerbait också? Vi kör smurf. Börjar med varsin Wingman spinnerbait. Och jag har faktiskt en trailer på en liten Scout Shad. Debarbad. Alltid debarbat. Dubbelkollar igen. Nu, här är växterna. Inte hullingar. Pike Fight 2024. Nu kör vi. Henke, vad känner du? Ja, det är skitfina växter. Det är väldigt, väldigt klart vatten, även om det är mörk botten. Vi kommer få, alltså när man väl... Vi kommer få svar. Man kommer verkligen se våra beten så otroligt lätt. Vi kommer inte behöva nöta upp dem, så kan jag säga. Vi kommer behöva täcka mycket vatten. Inte fastna i för mycket. Nej. Där! Vad fan var det där? Det var hugg. Så är det virven som kom upp. Ja. Så är nekrosen här första. Första striken. Kändes snärtigt. Ja. Det ska sägas att Elias har inte hoppat av frivilligt. Hans familj råkade boka en typ jättesläktträff just den här veckan. Och Elias kunde inte ändra deras bokningar och grejer. Han har verkligen försökt. Så vinner vi så gör vi det för Elias. Men det blev ju väldigt bra ändå. För att jag är med mig en av Sveriges absolut duktigaste gäddfiskare. Mr. Lars Öhman. Och han gillar inte alls när jag kallar honom sånt där. Jag har ju förstått att du bara retas. Han vill inte ha en titel. Men det är sant. Nej, det är absolut inte sant. Lasse har ju sett i sina visioner att det ska komma en stor gädda under den här produktionen. Och så är det ju. Lasse är lite av ett orakel. Det är skrämmande många gånger hans märkliga visioner har stämt. Sen kanske det är så att man bara minns dem för att det var den gången det stämde liksom. Men vilket som. Så är jag spänd på att se vad det kan bli för någonting. Där står den. Kolla. Ser du det? Ja. Kolla. Ja. Lasses första bikefight. Det är därför du krokar av. Ja, men visst är det roligt att fiska. Det är ju så himla kul. Ja. Det var så himla häftigt hugg där. När vi såg den där lilla mördargurkan. Lasses första pikefight-gädda. Ryggbred, tjock jävel. Ja, han är god. Hur lång är den då? 65 synten. 65? Nej, 66. 60. Kolla. Viker stjärten bara. Ja. 1 centimeter direkt. Du tror mig, 1 centimeter avgjort pikefight både en och två gånger. 66. Käka kex. Kolla, han har varit fångad för den avbruten. Ja, aj, usch, ner, tillbaks. Stackars lilla vän. Oj, vad slangt den är. Men det var väldigt kul. Ja. Här har bra jobbat. Fick lite gäddslem på det. Oavsett vad är det såklart skönt att spräcka nollan. Men frågan är om Lars någonsin har sett sådär små gäddor för. Jag har personligen sett honom fiska beten större än den där fisken. Men nu är man åtminstone igång. Några som har det svårt att komma igång är svartsonker som har stött på patrull med prylarna. Det blev lite strul med loden. Det funkar inte. Jag har haft problem med el innan. Och då skulle jag ta den som heter Konsol AI. Man är lite
off. Man tar grejer som funkar. Ja, då kom vattentempen. Det är ganska bo och ekolod och skit i de här sjöarna. Det är en ganska viktig del. 16 grader i vattnet. Vilket jävla slackhugg det var. Hade du slackhugg? Jag ska nog sluta säga saker till dig. Du ifrågasätter allt. Snart kommer releasen på. Snoken, kan du läsa? Nej, det gör man. Ska du inte stanna då om du har slackhugg ska vi stanna lite. Ja, vi kan stanna lite. Jävlar. Sa du den? Hade du hugg? Nej, missar. Nej. Var den? Ja. Där, jag har den. Fisk? Ja. Pyttelite. Men det är dagens första gädda. Är det 60 som gäller eller? Jag tror att det är... Den där är inte en 60. Ja. Den är inte 60? Den där är inte 60. Jo, den där är 60. Shit, vad mörk och fin den var. Den där är fan godkänd. Det tror jag inte en sekund. Ta upp plankan då. Nej, jo, den är för fan 65. 66, ja 65. Tjena Pet, de tar den första godkända här. Bye bye. Oj, nej jag brände den. Kolla benen. Nej, det blir spinning McTail alltså. Så är det bara. Det var tungt hugg. Ja, men jag såg det. Ja, nu kan vi koncentrera. Vi har haft lite ekolodstrul och lite sånt där. Men det ska vara så. Jag brukar säga att man investerar i fisk när det är lite strul. Det får inte vara en smooth ride alltid. Det ska vara lite ångest och jobbigt och lite sådär. Och sen blir det bara happy times liksom. Vi har hittat fisken lite längre ut. De står ungefär på 2,5-3 meter i utkanten av älvfåran. Det är lite lugnflyt här och massa gräs. Och vi har redan haft 2 kontakter och fått en. Så att det är båda rätt bra. De verkar gilla de här med lite liv i grejer. Jag kör en spinning McTail. Och det där bladet rasslar rätt fint där bakom. Och det är den som har gett alla kontakter hittills. Så att vi får se vad som händer. Men det känns bra. Men det är ju det där med mörtleken. Jag är lite orolig för mörtleken alltså. För det är ju den enda baitsen i den storleken som verkar finnas i sjön också. Fisk. Kan vara hårdnat jag gick in i. Man är ju på spänn. Vad körde du nu? Nu har jag slängt på en hacku i en rull. Ja. Och vi har ju läst på lite om betesfiskarna i den här sjön. Och det är ju egentligen mörten som är den enda lilla betesfisken som vi har. Så det blir liksom stapelfödan, basfödan. Sen är det ju mycket lake, det är mycket sik, abborre. Så att taktiken nu är att jag börjar med ett jerkbait. Kör hackund, säkert kort. Och sen så i en mörtfärg. Medan Holgersson han kör mustasch och ett lite större bete för att imitera de här lite större betesfiskarna. Kom igen, hugg. Hela vägen in. Jag kände gräs. Ja, hela vägen in. Följer in. Hela vägen in. Jättelångsamt kom han. Då står de ju där. 75. Ja. Jävlar vad mörk han var. Jag såg ju inte förrän han var liksom... när jag stannade in liksom. Shit vad baits det kommer nu då. I djupfåran här. Helt fullt i baits. Är det? Ja. Och nu kommer en nate också upp på kanten. Nu börjar det bli riktigt här. Jag har ju hållit i spöt så hårt så jag får ju kramp i händerna. Liksom. Där sitter han. En liten. Nej. Är det ens? Nej. Nej, det är inte det va? Det där kan inte vara 60 va? Du kan ankra ner här då. Eller jag kan göra det. Ja men jag fixar det. Nej, inte 60.
Första fisken för pike fight. Oj, vargarna. Jag har haft några små försiktiga pet och även någon följare. Men vi har ju liksom inte fått dem att committa. Och då brukar Super Shadow Rappen den vara en dödlig. Den var inte godkänd. Den smätan. Men vi är på fisken och vi hittar gräset. Snökolgar. Fan att de såg det precis så då. Ja, jag vet. Det är lite olägligt, men det ser vi åt förbi. Yeah, but they are on the point here. Yeah. So I think we move. Where? To the other spot that we talk about, because here it's so shallow, my friend. Yeah, but it's a drop. Yeah, they could be on the edge of the drop. It's a small passage there. Yeah. We just Maybe do this we point. drift here. We do this point, and after we try. Yeah. Small pikes. Oh, fish! Nice one. No. Super small. Small. Oh, no net. No. Oof. Oof. Yeah, but that's fish. Okay. That's where he was catching. Yeah, but you have grass here. Yeah. If you spike that size, it could be a bigger one also. Look at the bottom here. Yeah, that's nice. Oh, fish again. Yeah. But yeah. Så mycket småfisk alltså. Yeah, but it's contact. Fish. Better? I don't know. Better? No. No net? No. I lost it. Same, like 50? Ja, det var 65 maybe. Det var ingen stor fisk. Yeah, good. Small one. But maybe 60, but maybe not. Super small. Yeah. But it's a 60. Jesus Christ. On the mouth. It's crazy, that pike. Whew. A baby pike. $65. First little pike for us. Way too small, but look, it's a fish. It's really hard to find them. We put it back on the mouse and pig shad. Put it back. Bye bye. So it's nice to feel a bite anyway. But we need big fish, my friend. Yeah, I know. That's good. We keep on going a little bit, and after we move. Try something different, because now the only fish that we met, all the spots are this size, like 40, 50, 60 maybe. That's the biggest, so imagine all the fish, they are really small. Ja, Pierre är inne på något där. Mycket småfisk i farten hittills och 4 av 6 båtar har fått skriva i pappret. Snart lär något av lagen hitta på lite större fisk och då gäller det att hålla i grejerna. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprylad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Vi testar lite längre ut i sjön. Spot som är lite ström. Får se vad som händer där. Jag vill inte låsa fast sig vid något för tidigt, känner jag. Nej. Men det här tycker jag ser väldigt intressant ut.
Och det är väldigt likt det där vi faktiskt vann förra året. Sista dagen där. Mm. Det liksom smalnar på lite, blir som ett litet sund där vattnet trycker över. Ja, det är ju så. Gädda finns ju någonstans. Frågan är bara exakt vart de har ställt sig. Japp. Det får man ju ändå säga. Där då. Bättre eller? Jag vet inte. Lite. Nej, det är en 60 kanske, men... Nice. Fisk i alla fall. Snyggt. Tack Adrian. Ja, det är ju ingen lätt match där för oss än så länge. Men nu nöpte jag i alla fall på en liten gädda på ett spinnerbait. Så det är som vi brukar säga här i båten. Man får vara glad för det lilla ibland. Kör den här. Brukar köra med Silla spinnerbait och en sick smash. Alltså det verkar vara mycket gädda, Tobbe. Vad sa du? Jag också, men min är nog inte så stor. Ja, nu kanske vi är på dem. dem. Det är sjukt mycket gräs här. Ankra, vi mäter av den här. Är du med, Oskar? 62. Ja. Men alltså, nu kastet när du fick där. Jag fick så sjukt mycket nate, Tobbe. Fick du? Alltså, asmycket nate. Coolt. Nu börjar guldruschen. Den är knappt 60, ja. Stor är han faktiskt. 63 har du där. Jajamän. En liten 63. Liten men naggan är god, men den får åka vidare. Men nu har vi flyttat oss över halva sjön och det vi kollar på lodet är otroligt jämn botten. Det går liksom upp och ner, men det är inga strukturer, inga stenar, inga gräsbälten. Vad vi hittar i alla fall än så länge. Så nu kör vi bara in längs kanten, börjar fiska glesvass igen och kör ganska fort med elmotorn och mata oss igenom med offset-riggade beten och spinnerbait. Det är inte lätt. Vi har inte fått ett enda litet svar än så länge. Det har du. Har du det? Mm. Första kastet. Fin eller? Ja, det är godkänt. Ja. Bra. Det var sjukt. Skönt. First cast boom. Först på västra svänger vi in helt random, bara tar en vass och det är kilometer efter vass. Det är ändå kul att det är hög i första kastet. Det är sagt som man säger, inte ett monster, men det är våran första gädda. Och jäklar, det var fan knappt alltså. Niklas håller en bit. Och den är faktiskt 60. Prick 60? Ja, 60,5. Ja, det ser man. Ja, man ser. Hinke, bräcker nollan. Jag släpper den där. Bra jobbat. Ja. Alltid något. Så, finns det små finns det stora. Första kastet. First cast. Boom. Det är väldigt svårt att gissa hur det har gått från de andra. Vi har ju inte sett en båt sedan starten i stort sett. Så vi har ju noll koll på vad de gör, ifall de ligger still, ifall de åker runt. Det enda vi vet är att Söder lämnade det här området, eller inte här men i alla fall inåt vad vi vet. Så vi har inte så mycket koll på vad de andra gör. Och det är lite irriterande för om lunchrapporten visar att någon har haft det bra, de har ingen aning om hur de har fiskat. Då kan man inte riktigt anpassa sig efter förhållandena. Det där är det ju en sån fläck också där det kan stå. Men vi ska nog inte underskatta den där lilla... Det blir jävla djuphålare också, vi ser 7 meter djupt. Där står det fisk. Jag tror att vi ska hoppa runt så här ganska snabbt. Ja. För det är mycket... Vi vet ju egentligen, vi skrapar ju bara lite grann i hörnet på den här lotten liksom. Ja. Vi ska ju försöka skrapa hela. Men det är jävligt fint där för det är djupt som satan. Jag har Janne, en lättare. Har du? Ja. Han kommer hoppa. Det var fan en liten jävla. Ja, det var ju den där. Plask. Våran plaskande kompis. Det kan fan vara det. Jag tänkte vi åker förbi nu ska jag kasta på den där. Vilket drag hade du nu? Jiggen? Fegisen har jag döpt den till. Ja, okej. Vet ni, vi får små gäddor.
Och sen så får vi de som är ännu mindre. Konstigt det såg ut. Jag tror faktiskt att den där är... Nej, men det är 2. Ja, men... Det är en som håller i den. Det är ju en större som håller i den. Var försiktig nu. Kör emot den. Nej, jag vill inte skrämma. Nej, men det tror jag är skitsamma. Det tror jag är skitsamma. Jävlar vad coolt! Kolla, den håller i den ja, men håll ner den. Här då. Jävlar snyggt. Varför, alltså förstår du att såna där... Jag tittade, jag bara, varför är en fena bit bort? Ja, jag tyckte också, bara, fan, den ser mycket... Bara, det är en liten Janne, så bara, varför ser den inte ut som en liten Janne när den kommer upp till ytan? Ja, och vad är det för Janne vid sidan av den Janne? Varför är det dubbel-Janne? Men kolla, du fick ju pennskrin först. Och sen kommer liksom ryggsäcken och tog den. Lasse bevisar än en gång att han är en riktig trollerigubbe och drar i Pikefight-premiären till med en äkta dubblé. Första gången någonsin vi har godkänt 2 gäddor som fångats på samarbete. Vart ska det här sluta? Westin med fullt papper nu tar ett rejält skutt i tabellen. Ja, hallå. Tja. Du, om man fångar en liten gädda och sen kommer en större gädda och hugger på den gäddan och så hovar man bägge gäddor, räknas gäddan? Ja, vad kul. Skitfiske på er. Hej. Ja, det räknas. Nej, men vad kul. Det kan ju gå fort, liksom så här. Ja, och det är som är liksom med fiske. Man kan ju aldrig liksom räkna med vad som ska hända och sätta regler som är skrivna i sten. Du kan ju få på en liten, en 60. Sen kan det komma en, vad det nu var, 90, vad var den? 93. Ja. Sen kan det ju komma en 125. Sen kan det komma en och ta den också. Är du med? Vad kul. Var det på Lillswimmen den tog eller? Ja. Tänkte jag skulle fota den och rapportera. Alltså kolla hett det ser ut där. Helt sjukt. Stubbas mitt ut och det är 2 meter djupt. Alltså så inte jag det här är... Se, så glödhett ut. För fan. Det står gädda här. Det har vi redan bevisligen gjort. Kolla hur mycket gräs det är där ute. Jesus. Här måste det stå fisk. Kolla, jag jagar det inne i vassen. Jagar fisk där gärna. Kolla med hela ytan. Jag ser. Det är lek där nere också. Du, det är så mycket bet inne i vassen så det är bara löjligt. Får köra lite offset där inne bara se vad som händer. Det är bet överallt, hela vassen är fullt med bet. Simma på hela ytan. Oh fuck, kolla virveln. Oj vilket hugg jag hade. På chatten blir det är en fin virvel där, ser du det? Ja, jag säger det. Det var på offset. Shit, alltså. Fan, vi har inte marginalerna på sidan. Den är fisk. Jag har inte fått kontakt med fisken. Jävlar! Igen! Kolla högen! Kolla! Hur fan kan jag missa så mycket fisk alltså? Det är så inne. Helt sjukt! Ge mig en offset. Har du någon annan färg? Bara lyfta upp lådan. Den ligger på botten. Jag åker lite närmare alltså. Ja, han tog hela skiten. Ja, jävlar. Lite vad det snäcker i. Han tog hela skiten. Jag tog inte med mig så många så vi får jag tog inte med mig någon kan jag säga. Får man göra om en jävla McRub. Det går ju att köra med en junior också. Men jag har ju... Jag ligger i botten va. Ja, men det här är ett väldigt effektivt fiske. Det här är våra offsetbeten då. Det är en ganska slimmad McRubber-variant som heter McRubber Offset med lite större paddel. Så den driver väldigt hårt i vattnet. Ger stora vibrationer. Normalt då krokar han väldigt bra, men offset kan vara lite lynnigt. Men jag menar, vi fick ju en Pelle Svanslös här alldeles nyss. Det var en som tog paddeln då. Tyvärr är det ju så, men man vill ju liksom ha hugget rakt över. Och exempelvis då våra offsetkrokar vi har gjort, då har vi gjort med ett ganska stort krokgap.
För det är egentligen det här som räknas. Spetsen av kroken mot början av kroken. Här har vi liksom 5,5 centimeter kropgap. Och det är inte alla offsetkrokar som har det. Och de här är gjorda i zink. Ja, de är fina. De brukar normalt vara väldigt, väldigt bra. Så nu gör vi om och så gör vi rätt helt enkelt. Eller hur Stonken? Så är det. Exakt. Jag tror att Söder och Westin är uppe i uppströms i älven och har lite fart i vattnet. Kanske de har fiskat bra för de har varit stilla där uppe länge. Alltså. Får bara den känslan. Medan Söd... one boat is going there. Pierre, look. Yeah. We missed that one. And there is one going. And they're going, all the boats. Moving now. Normalt sett när båtarna börjar åka kors och tvärs, då är det tufft läge. Men det är några jag missar som antagligen ligger och gnuggar och får lite fisk. Ja, vi fortsätter och fiskar points och vass och kanter här. Får vi se vad som händer. Jag kör småprylar och Pierre kör lite större grejer, så får vi se. Vi ska försöka arbeta oss ner och hoppas att vi hittar lite ström och struktur. Here you have grass. You have grass here. Oh, cool. See? Yep. It was nice grass. You look outside here. I could see. Oof. Here is really cool. Big one! The left! Come on, the left. I'm ready, my friend, but... Yeah! Yes. Oof. That was a good take. That was good. It was a good take, yeah? Spot lock. Spot lock. I saw when the fish was coming. Boom! That was nice. Oh my. I adjusted the splash. Yeah, but I saw when the fish was coming. He just took the buster. Det var så kul. Det är så jävla coolt när man ser fisken bara kommer och bara sväljer grejerna. Juhu! And there is more there. Of course. Of course. That's cool. Nice fish. Från ingenstans och så kan det bara vända. Vi förhoppningsvis ser fler i det här området. Fan, det är bara att hänga med oss nu för nu blir vi glödheta. Team Catch with Care. Vilken firre. Jag såg när den kom och bara inhalerade busterjurken. Det var så jäkla coolt. 103. Nu ska vi ta fler. Det är bara att hänga på, grabbar och tjejer. Okej. Put it back. Really strong. Bye bye. Really strong. Yeah, that's super. And she swallowed it crazy. Yeah, it was. I saw the fish coming. But boom! Den här färgen. Lite solljus. Klassisk busterjurk. Så bara smack. Jajamän, kul. Tävlingens längsta gädda kommer precis när den behövs som mest för moralen i CVC. Nu har man en kanonfisk till Big Five och resten av dagen på sig att hitta fler. Mest småfisk i de övriga båtarna och de 3 lagen i botten behöver kvickna till nu innan tiden rinner ut. 2 timmar kvar till lunch. Ja, vi har ju inte hittat något så här klockrent. Vi har ju varit i lite fisk, men det är inga koncentrationer. Så det är den här ständiga, det är en liten underliggande stress. Man försöker hålla sig så lugn för att man tjänar ingenting på att stressa. Men så här är det ju första dagen också. Vi har ju ingenting att gå på. Vi har ju inte fiskat på jag vet inte hur länge. Så att just nu är det bara leta
tills man ramlar över något och försöka komma ihåg att fiska med lite lugn. Ja, det var i alla fall ingen nate. Inte? Nej. Right. Då är ju... Då har vi ju 2 alternativ. Antingen åker bort till sundet. Se om vi hittar någon nate på lite djupare. Eller fiska av liksom, du vet, stenkanter, strömpartier. Ja, du tänkte här va? Ja, men det var inte här vi funderade. Eller så är det ju typ in i den här viken och bara... Hur ser det ut här inne? Det är en tarm. Och så blir det ju lite djuphåla här inne. Ja. Det är ju, har vi inte prövat. Vi har inte prövat grunt än liksom. Nej. Vi vet ju inte. Ska vi gå in och pröva grunt? För vi har ju prövat gräset. Vi märkte ju direkt att vi fick lite fisk. Men sen drog det av. Så de står nog kanske där. Men... Ja, jag tycker vi gör det. Vi åker in, prövar grunt, slänger på en varsin hacke typ och bara långa kast, fiska snabbt. Oron har fått fäste i Rappalas båt och nu bestämmer man sig för en förflyttning. Och det verkar man inte vara ensam om. Jag tycker vi ska prova en gryna då. Eller tror man ska köra på kanter liksom. Så om jag säger som så här. Det här har vi ju testat och det här är inte bra. Nej. Om vi ska vara helt ärliga. Säg så här. Tror du att vi kommer vinna när vi åker in här? Nej. Jag tror inte det. Jag tror inte jag heller. Jag tror vi ska grind. Jag tror som så här. Vill vi bara samla poäng, då kan vi jaga snipor så här. Ja. Men vill vi vinna så tror jag att vi måste åka och göra något annat. Ja. Vad tror du? Jo, men det låter vettigt alltså. I sådana fall tycker jag att vi drar ner i älven. Eller vad tycker du? Ja. Alltså de andra har ju ändå legat på det där gräsgrundet och åkt därifrån. Ja. Och Söder ligger bara och kastar vass nu. Vi måste ha 80-90 gäddor. Och jag känner inte att det är här vi får dem. Nej. Vad känner du? Nej, det är det inte. Jag tror det är bättre att åka ner i älven och kolla lite djuphål och lite stenkanter och... Ja. Vad tycker du? Jo, men då åker vi längre ner än vi var förut. Ja. En bit ner. Ja. Nej men här... Vi kan ju alltid komma tillbaks, men jag känner inte att det här är... Det är inte rätt här. Nej. Vad känner du? Nej, det är ju knappt att få en snipa liksom. Jag tycker vi... Det är väldigt svårt alltså. Ja, men jag tycker alla typ känns som, ja, inte panikfiskar, men lite så. Ja. Alltså bara prova en vasskant där, en där. En åkte upp och provade en kant där uppe. Och... Jag tycker vi kör neråt Adrian. Ja, det låter asbra. Där är någonting som simmar där. Kolla. Va? Där. Det är någonting. Ja, men jag tycker att det var det. Men det är knappast en gädda i ytan sådär. Men att Nej, det är en pinne som ligger där i ytan. Någon som ligger och gungar lite i... Nej, jävlar. Och kolla virven. Så jag står ju i fisken där inne. Där igen, kolla. Ja, jäklar. Där. Nej. Nej. Är det en gädda eller en abborre? Ja, det här är lite bättre tror jag. Jag ser det. Nej, fan. Det är inget monster. Men kan... Nej, den klev av. Nej. Jo. Fan också. Nu åker det på. Nu åker det på Big Bait. Nu åker det på. Så. Nu är det fiske på riktigt. Nu blir det en Scout Shad 23 i en lakfärgad UV, vit buk. Kommer bara kasta sig på det här. Där, jajamän! Den är godkänd. Eller? Jävligt. Inte stor alltså. Nej, den är fan inte godkänd. Vänta det. Nej, det är den inte alltså. Säker? Ja. Den här är inte godkänd. Jo, det är den. Tror du? Det tror jag inte. Det är mindre än din och den var prick 60. Okej, du står i en hoven. Ja. Nej, kanske inte är. Nej, jag tror inte att den riktigt faktiskt... Jag tror att den här är typ 59 eller 58 eller något sånt där. Men det är jävligt nice att den smäckade i på en Scout Shad 23. Vi kollar här nu lite snabbt då. Ska bara fixa till den. Så. Kollar vi. Nej. 58. Kanske 59. Om man drog lite i den.
Men det är ju en liten gädda. Och vissa har ju aldrig fått en gädda, så att... det är ju värsta monstret. You know, you fish so shallow with the mouse and... Oh, fish! Oh, yeah, I had one. You had one? Yeah. Ah, that was a shit take, you can believe. You just grab it like so gentle. Shall we stop here? No. Keep fishing, it's okay. It was maybe small fish. Oh, fish! Good! Ooh, good! Maybe small, but maybe it's enough. It's a fish. It's a sausage, but I can take it by hand. We do like this. We need that one. It's over 60. I think we spot lock here. And it's not 60, no? I think so. It's so small. Can I see? Yeah, but that's 60. It's fish. It's fish. Yes, it's 60, 67. Small fish, but we need all of them. We need to fill up the pepper also, and hopefully we change that fish for a big one later. But they are cute, huh? Nice looking fish. A guppy. Up. So I get that little one with the guppy. A super cool bait to fish in this type of situation. It's a little bit of stream on the side, so you can fish a little bit deeper. And with the light, I of course use the spotted. Really cool. So I had 2 contacts with that one. Small fish, but I think if you meet a better fish, you will take that one. So I will keep using that one for a while now. Really cool. Oh, I have it. Better? That's better. No. Same size. 60 maybe. You think? Maybe. Take it. Yeah, but take the net. Yeah, it is. Take it. It's... Yeah. Look, it's like a fry pan. Oh my God. Same fish. Oh, it's 60... 1, 2, 3, 4, va? 64. Så många utav den här klassen. Men det finns några stora bland dem. Vi släpper den. Nej, nu måste vi göra något. Ja, det chansar för papper är bara ner och köra ner igen. Ja, så kör vi nya. Ja, du vill åka ner lite, hur var? Jag tänkte bara att vi ska få upp lite mer fisk. Tappar mycket. Vi fiskar inte av riktigt där ute för vi håller på med lodet. Ja, jag har ingen aning. Faktiskt, jag är som sagt allting är nytt. Det kändes bara som att det var massor med fisk. Alltså i början när du tappade, när du fick i gräset första stoppet, där fick du en 65. Och så bara fortsätta utåt där i gräset. Nissön, jävla skönt. Ja. Är det godkänt? Nej. Jag gjorde bra mottugg på den. Jävlar, det här missade jag igen. Jävla skit alltså. Fan. Gör en ankring för fan. Ja, precis gjort. Att han drog ut hela skiten. Fan, helt otroligt. Den kan vara godkänd däremot. Jävlar. Den var liten. Här är en borre eller någonting måste det vara. En jävligt liten gädda i alla fall. Kan jag säga. Helvete, ja, vad gör det? Ja, tycker vi åker härifrån. Alltså, här kommer vi inte vinna. Nej, vad ska jag ha sagt det? Men kanske kan få en innan. Ja, men det är inte bättre att vi åker lite. Finns det små, finns det stora? Ja, okej. Eller har jag fel? Nej, men jag bara menar... Det är en jättestor sjö. Det finns massor med mer att titta på liksom. Hoppas jag får 90-plussare. Det kan ju vara världens jävla bottennapp, men det kan ju också kanske ge oss 3 fiskar som är godkända in här. Ja. Om det är där nu som behövs och sen en kicker liksom. Men alltså om vi ska ju till Retus då. Det känns ju som ändå natet är där de ska vara liksom. Om det inte, det är bara sandbotten, allt annat. Sen har vi de här glesvassarna.
Och jag tycker ju att oftast är det så att det måste vara varmt för att de ska stå i kanterna på dem. Ja. Alltså, upp i, ja fan, du hade hugg liksom. Men... Och sen då har vi strömpartier med bakvatten lite och liksom sånt. Och då har vi det längst upp och mellansektion neråt och längst ner. Så det vi har egentligen kvar att pröva är ju i så fall strömsträcka. Eller hitta de här mera isolerade bakvattena. Ja. Då har vi prövat det mesta. Förutom... Här kommer det gräs. Åh jäklar ja. Byter lite grann. Vi kommer in och kör väldigt grunt. Och då antingen så lär man ju ha ett bete som man kan hålla stabilt ovanför gräset. Eller någonting som rent utav flyter då. En liten peto som jag har faktiskt tagit bort bak i kroken. Satt på lite större hullinglös här. Då får man ganska bra skydd för att ligga precis i kanten. Över det här. Så jag tror det här kan fiska bra. I alla fall liksom effektivt. Det är väl det man vill ut efter. Man vill fiska effektivt. Så ska jag plocka och ta en fisk här. Väldigt snart. Jag vägrar ju tro att det inte skulle stå några typ 80 centimeter här. Men nu vinner vi det här. Där har jag Tobbe. Tänkte du, nu har jag en stor jäkel. Ja, men man förväntar sig det när man kör 4 trout liksom. Det är otroligt av det. Liksom. Är det en gädda eller vad är det för något egentligen? Har du 65 va? Ja. Ja. Här är en liten gädda. 65 cm. Den får gå tillbaks. Och den tog på en 4 trout 25 cm så att man trodde kanske det skulle vara något lite större som tog den här, men nej. Nästa gädda kanske är större. Nu har vi åkt så högt upp i området vi får i stort sett. Och försöker hitta lite bakvatten här, små fläckar. Där förhoppningsvis står en sån här fisk och lurar. Oj. Vad händer? Jag såg någonting häftigt. Jag såg en stor fisk i ytan där. Tror du det? Jajamän. Alldeles rakt under ledningen. Alltså vi hoppas på att få loss någon fisk här uppe i alla fall. Ja, upp, fin. Fin. Oj. Okej, nu kommer han. Gör den där. Fan, nu fick jag känna på det där hetset. Det är en jättefin gräskant här. Ja, så jag bara... ja, helt rätt. Småkast. Helt rätt. Guldtis 24. Så jävla bra alltså. 5 minuter kvar till lunch. Fan, vilket liksom adrenalinpåslag. Det här går det när man fiskar med Sveriges bästa gäddfiskare. Det är så jävla dumt. Alltså Lasse tycker det där är så jobbigt. Fy fan vilket fint avslut innan lunch. Nu har vi 2 över 90. Håll oss lite mer centrerat i båten. Jättefin. Den kommer att dansa när den... Jättefin. Jättefin. 94 centimeter, kolla vad grov in. Ja, det var den faktiskt. Jättefin fisk. Ja, att dra in en sån där fisk precis innan lunchrapporten gör det ju mycket lättare. Nu har vi 2 jättefina fiskar, vad vi tror. Vi har framförallt har vi haft väldigt roligt. Ja, och det är flummig förmiddag. Spännigt, det har varit väldigt spännigt fiske. Små beten. Små spottar. Kolla här, det här gräset. Det är... Ja, men nu fan ska vi kunna få någon fler sånt där, va? Ja. Tycker jag väl ändå. Jag har en liten bit till. Sen Känns har vi hela rimligt. den andra sidan där också är likadant som här typ. Ja. Så det borde vi kunna fånga en också. Fan vad kul det var med ett riktigt hugg. Ja, inte lätt. För oss i alla fall. Man kan säga att hovgarnet är torrt, mätbrädan är torr. Strupen är torr. Söder har inte knäckt en kod i alla fall. Nej. Ja, det här var svårt. Som vi sa i morse, på pappret ser det här hur bra ut som helst. Och vi vet ju hur svårt det kan vara. Men alltså,
Vi har egentligen hittat det vi letar också efter. Ja, det är ju det. Alltså, vi har ju varit i så mycket fisk som ändå har varit godkänt. Grunt, och de står ju där inne också. Men alltså, vi tror ju så mycket på de här gräsflaken. Och... Ja, för vi vet ju att Big Five är jätteviktig. Ja. Och vi har sett liksom resultat från den fisketävlingen här. Det är typ 110 plus eller 70 under. Så att får vi en 110 plus med oss, då har vi jättegod chans för resten av tävlingen. Men samtidigt vet vi att vi måste placera oss i mitten oavsett vad vi får för att ha en chans i slutet. Så nu ska det bli spännande att se lunchrapporten. Och så får vi liksom... Vi tar beslutet efter det och så ska vi hämta upp det till eftermiddagen. Ja. Första förmiddagen är överstökad och vi har bara 2 lag med fullt papper hittills. Fisket är trögt för de flesta och såklart tufft, men det innebär också goda möjligheter att ta ikapp om man väl springer på dem. Westin och ABU kan fokusera på uppgraderingar, medan resten måste ta till alla knep i lådan för att fylla pappret snabbt. Va? Är det möjligt? Alltså, kan vi inte ligga sist? Det är helt sjukt. Nej, men det är ju trögt. Det är bara ett team som har fiskat fullt. Men det är helt jävla galet. Ett team har fiskat fullt. It's tough for everybody. Yeah, it's really so tough. It's very then I think we're still in the game. Yeah. We're still in the game. We're still in the game, and we go down and we will fill up the paper. That's for sure. Yeah. But we need 2 big ones. Yeah. 290 plus. Yeah. Men vi kan säga så här, det är väl ungefär som vi har trott och som vi har sett. Det är mycket fisk så här, mellan, alltså knappt godkänt 60-65 centimeter. Och sen så är det några lite bättre, 103, 96 eller vad det var. Så de står ju säkert bland de här, det är bara att man ska träffa på dem. Och jag menar, hade vi fått 3-4 godkända, då hade vi legat hyfsat okej faktiskt. Ja. Så att jag är inte superstressad. Alltså, vi och Svartsonke, det är same. Alltså verkligen, då hade vi 70 centimeters efter där, då hade vi liksom legat. Och de här, man har fått 4 gäddor, men längsta är 65. Det är små de är ju. Och Rappalle har inte fått en enda sån ens. Men kolla, ser du resultatet? Det är precis som oss. 60 och någon som sticker ut. 60 och en som sticker ut. Är det 103 där? Ja, trumman är 103, men resten är 60 år. Vi tog dominerade. Ja. Det är bara vi har en av Sveriges bästa gäddor. Men vad fan. Ja. Men alltså, det tufft. Men, tråkigt liksom, men kolla, det är liksom 60 år. Alla fiskare är 60 år. Förutom en där och våra 2. Adrian, det verkar vara supertufft. Det finns CVC, Westin, de har gjort det här riktigt bra. De har fått fina fiskar. Vi ligger och skvalpar någonstans i mitten. Ja. Och sen har vi ett par bakom oss. Japp. Men det känns som att det är tufft fiske. Det är inte jättelätt att få stora. Nej. Men petar vi upp 2 fina nu. Ja, då är vi med oss. Då får de se upp. Så nu tar vi dem. Det är målet. Du vet väl om att samtliga produkter som används i Pikefight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Vi ses nästa vecka.